kväll, välkomna till Tyresö-nyheterna. Det har kommit till vår kännedom att den första Tyresöbon har siktats vid Telegrafberget. Vi har en reporter på plats. Över till Ebba Didriksson som har träffat honom för några frågor. Här står jag nu på Tyresö Telegrafberget idag. Den första människan som har landstigit Tyresö. Turesson. Var jag först? Ja, du var först. Åh, vad härligt. Jag vann. Hur känns det? Ja, men här är livet härligt. Här vill jag bo. Skogar och ängar och berg. Bomfaller annan. Vad härligt att höra. Ja. Tack så mycket. Tack. På Alby har det hänt saker. Byälsten Tyra Tyres dotter har låtit begrava sin avlidne man Ture. Vår reporter Bertil Enstörning är på plats och har träffat henne för några frågor. Över till Bertil. Tackar för det. Då står jag här nere i Alby nu med Tyra Tyres dotter. Och det var väldans vad det var rökigt här. Och varför har du en sten under armen? Min man Ture dog för en vecka sedan och nu har jag bränt honom. Och här är han i krukan och nu ska han läggas under stenen här. Oj, ni hör det, väldiga händelser. Vi tackar för det och går åter till studion. God kväll. Friherre Gabriel Gustafsson Oxenstierna låter meddela att familjen har blivit trångbodda. Därför vill han bygga nytt. Över till vår reporter Lisa Larsson som har träffat Oxenstierna för några frågor. Ja, nu står jag här då med Gabriel Oxenstierna vid Tyresö hus och här var det en väldans byggeri. Vadan denna byggentusiasm och iver? Ja, jag är ju envis som en oxe. Och huset är ju fullt med ungar och katter och hundar och fruar. Och en egen kyrka vill man ju ha. Kan vara bra. Ja, det är bra och vi tackar dig för det här och så är det åter till studion. Adrian går. Maria Sofia de la Gardie har utsetts till årets affärskvinna av Post- och inrikestidningar. Vår reporter Magnus Krokenstråle träffade henne för en liten pratstund. Över till Tyresö. Nu står jag här tillsammans med Maria Sofia de la Gardie, årets affärskvinna. Hur känns det? Åh, jag kan inte tro det är sant. Nej, men det är sant. Fanan går. Över till vädret. Eller vänta. Jag hör något här i... Det är brådskande nyheter. Oj. Ja. Japp. Ryska flottan har siktats utanför Tyresö. Grevinna Maria Gustava Gyllenstierna har nya idéer. Om, ja. Hur ryssen ska luras. Över till Bengt Magnusson som är där och träffar grevinna. Stockholmarna har ingenstans att bo. Arkitekt Bo Salin har idéer på hur det ska lösas. Magdalena Nilsdotter har träffat honom i Bollmora. Här står jag med stadsarkitekten Bo Salin och vi har hört på nyheterna att Stockholm har blivit trångbodda. Hur går tankar och lösningar kring det här? Jo, här vi tänker bygga i skogen. Staden i skogen. Här har du husen. Ja. Bollmora ska den heta. Ja. Ja. Vi tackar för det. Över till studion. Ja, det var allting från Tyresö Nyheter om historien om Tyresö. Nu undrar vi bara hur det kommer se ut i framtiden. Och det är väl lite upp till er.